har vi 5 minuter till start. Klart. Ett. Två. Kör. Vi är iväg i lopp 11 från innerspåret nummer 1 Ekslätts Careless. På dennes utsida nummer 2 Raja M. Som trea då nummer 5 Petter Pan. Efterföljs av 6 Vikas Rosanna. Förlåt, 7 Vikas Rosanna. In i den första svängen är det på innerspåret Ekslätts Careless med Raja M på utsidan. En bit ner sen till nummer 5 Petter Pan. Som 4 nummer 7 Vikas Rosanna. Därefter 8 Tejas Mourinho. Längre bak då avancerande nummer 11 Duenna på innersidan där nummer 10 Kurt Sett. Och fältet avslutas av nummer 9 Mingla. Inne på långsidan här så är det alltjämt nummer 1 Ekslätts Careless med 2 Raja M på utsidan. De har nu varvet kvar till mål. Som 3 nummer 5 Petter Pan efterföljs sedan av nummer 7 Vikas Rosanna. En bit sedan ner till nummer 8 Tejas Mourinho och 11 Duenna. Därefter har vi 10 Kurt Sett och 9 Mingla. Mot den sista bortre långsidan då så sätter de in en stöt nummer 2 Raja M och övertar ledningen nu inför den sista bortre långsidan med nummer 1 Ekslätts Careless och Erik Holmqvist tätt där bakom. Som trea följer Petter Pan och Tove Almén. Därefter som fyra, nummer 7 Vikas Rosanna Felicia Örnell. Det är ett bra tempo. Vi går in emot slutsvängen med nummer 2 Raja M. Vanessa Lundgren där bakom Ekslätts Careless Erik Holmqvist. Längre bak. Diskvalificerad häst nummer 10, Kurt Sett. Diskvalificerad häst nummer 10, Kurt Sett. Längre bak så avancerar också nu 8, Tejas Mourinho. Men in på upploppet och har skaffat sig några distanser här har nummer 2, Raja M och Vanessa Lundgren gjort. Nu med 200 meter kvar till mållinjen. Som tvåa då nummer 1 Ekslätts Careless. Och som trea nummer 5 Petter Pan. Då kommer också ifrån andra spåret i full fart nummer 11 Duenna. Men segern är ohotad, det är nummer 2 Raja M och Vanessa Lundgren. See, oh, see what you have done. I said, see, see, right. Oh, see what you have done. Girl, you made me love you. Now, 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 you know the man has gone. What I say? Well, I'm going
resultat lopp 11. Här segrade nummer 2, Raja M och Vanessa Lundgren. Segertiden blev 2.29,9. Tvåa blev nummer 1, Ekslätts Careless och Erik Holmqvist. Trea, nummer 11, Duenna och Camilla Korsbo. Diskvalificerade ekipage nummer 7 och nummer 10. Segrande Raja M är ägd och uppfödd av Mats Hedqvist ifrån Visby. Och körde till seger, det gjorde Vanessa Lundgren till seger. Ja, till vinnarcirkeln kommer Vanessa Lundgren och Raja M. Vanessa, jag tror du får vända upp lite här. Ja. Raja M. En vallack som tycker om att presentera sig själv. Grattis till det här. Tack så mycket. Hör du, och du presenterar också. Va? Du presenterar också. Vem är du dotter till egentligen? Malene Lundgren. Som hade? Parat. Jajamän. Ja. Hör du, loppet igenom då? Det var bara du där framme. Ja, det mesta. Sen satt du lite på nålar till slut, såg det ut som. Vad sa du? Det såg ut som du satt lite på nålar till slut. Var du rädd att han skulle hoppa? Ja, lite grann. Men han var duktig, hörde jag du sa, 40 meter före mål. Ja. Grattis till det här. Tack så jättemycket. Erik Holmqvist, Ekslätts Careless. Två mål. Grattis. Tack. Hör du, det är ingen tokig häst det här. Nej. Du försökte att spåra runt om, eller? Ja. Så var hästen lite orutinerad, men gör det ändå bra. Ja. Grattis till det här. Tack. Camilla Korsbo med Duenna. Ja. Camilla, en tredje plats nu. En tredje plats. Ja, jag är jättenöjd. Det var långt fram. Ja, men det var ju det, va? Ja, det var det. Men och sen första gången hon startade i en sån här brant kurva, så är jag nöjd. Grattis till det här. Tack så mycket. Ja, gratulationer till pristagarna och speciellt då till segerekipaget nummer 2, Raja M och Vanessa Lundgren, som segrade med tiden 2.29,9. Det är dags för segerdefilering.